Vi var en av 10 uttagna kommuner i landet för ett projekt som SKL har nu haft under ett år som heter Leda för smartare välfärd. Där vi skulle förstå och visualisera hur det vi har gjort, varför det har fungerat. Så därför blev våra hur väldigt viktiga i det här arbetet. För att sen kanske försöka föra över detta till övriga kommuner i landet för att få fart på digitaliseringen och den utvecklingen i alla kommuner. Så jag tänkte berätta lite grann om våra viktiga hur som vi har gjort hos oss. I äldreförvaltningen så har vi en plan för välfärdsteknik och e-hälsa. En 2-årig plan där vi presenterar eller skriver om vilka utvecklingsarbeten vi har på gång. Vilka insatser vi tänker att vi ska göra för att få delaktighet och få ett användarperspektiv på den utveckling vi ska ha. När man ska införa nya arbetssätt så är det här med pilot eller ett testområde viktigt att börja i liten skala för att sen kunna implementera det här i hela verksamheten. Så som vi exempelvis har gjort med mobil hemtjänst där vi började i en liten skala och nu har det i hela vår verksamhet. Delaktighet är viktigt för att införa nya arbetssätt eller ny teknik överhuvudtaget, både för våra invånare och för vår personal. Och vi har väl gjort på lite olika sätt, att exempelvis när vi skulle göra vår handlingsplan så hade vi en större workshop där både verksamheten, kommunala pensionärsrådet, vår nämnd och privata utförare och fackliga organisationer har varit delaktiga i det arbetet. I år har vi till alla som har fyllt 75 år skickat ut en enkät om deras digitala kunskaper och intresse för att sedan bjuda in till en träff med de som ville träffa vår kommun. Och där fick man också anmäla sig om man ville vara delaktig i referensgrupper framöver eller att kunna testa ny teknik. Det finns ett stort intresse och det var många som kom till den här träffen. Så att bjuder man till så känner vi att då får vi ett stort gensvar. På äldreförvaltningen har också olika analysverktyg som man får in under året. Vi har jobbat med det här så att allt mer medarbetare är med i det arbetet för att sen kunna få förbättringsområden att jobba med framöver. För att kunna jobba flexibelt och få medarbetare som kan jobba både flexibelt och mer kreativt så behöver man ett stort stöd i tekniken. Att när det inte fungerar så ska man veta vem man ska kunna kontakta. Vi har sedan länge ett uppbyggt larmteam hos oss som man vet att de kan bistå hela verksamheten med digital kunskap. Och de har jobbat och lärt av sina misstag men har idag en processkartläggning bakom allt det man ska jobba med och stötta verksamheten med så att det är ett bra fungerande arbete.